Nu tänkte jag berätta hur jag blev av med uppskulden. Så det var det sjukaste som jag har hört i mitt liv. Jag vet, jag är inte jättestolt. Relationsradion i P3, och varje tisdag släpper vi en video med fem saker du bara måste veta. Fem dagar annars om man inte tittar på dem. Då missar man typ hur du blir av med oskulden. Ja, det är sant. Det är faktiskt inte bara vi som laddar upp klipp här. Nej. Det är William, Linda och Hampus också. Hej! Men du ska måste säga att... Hej! Nej men... Va? Jaha, var är jag? Hej! Nej vänta, jag glömde, förlåt. Jag går snart. Det är vi som är 22 kvadrat. Och här laddar vi upp ett klipp varje fredag. Det kan se ut så här. Eller så här. Jävlar, står du still? Men oftast så här. Det känns nästan som att jag har brutit penisen. Tjena! Varje torsdag så hänger Petra Star och jag, Sofia, med din favoritartist, youtuber, skådis menar jag ju såklart. Eller någon annan jävligt cool person. Missa inte det! Du hör oss i appen P3 Radio. Vi ganska först förklara vad P3 är. Jo, P3 är ju en radiokanal givetvis. Som samlar den fetaste musiken, de absolut viktigaste nyheterna och den vassaste humorn. Men hur lyssnar jag då? Kanske någon tänker nu. Jo, det gör det ju appen P3 Radio. Där kan du också lyssna på P3 Star, där jag jobbar, och P3 Din Gata. Eller så följer du bara så här på YouTube och klickar på den lilla prenumerera-knappen. Som är där uppe. Du vet. Den där subscribe-knappen där, som är där. Eller där. Eller där. Var så. Där. Nej, inte här. Eller där. Men där är det ju. Där är den jäveln. Ja. Tryck. Eller där. Eller... Ja. Man klickar då där.